En fredag i januari drog vi upp för att testa konstnärsspåret på Museberg. Spåren var snöfyllda så glidet var begränsat och vi fick kämpa oss fram. Det finns flera skidspår på Mössebergs fritidsområde. Konstnärsspåret är ett av dem. Men det finns också flera andra spår som inte har lika många backar. Vill du prova på längdskidor men inte har någon utrustning så kan vi rekommendera Fritidsbanken i Falköping där du kan låna utrustning. Länk finns i beskrivningen. Tack för att ni tittade och spana gärna in mediegruppens andra filmer.